Det finns ju faktiskt oerhört mycket vardagsprodukter som vi har, som vi omger oss med. Dels i alla produkter som innehåller polykarbonatplast, fast det är ganska låga nivåer. Och sen så har vi kassakvitton, så kallat termopapper, även om det är ett förbud på gång. Och framförallt det som har varit uppmärksammat i matförpackningar, konserver och vissa typer av plastförpackningar som används för förvaring av mat. Det är samma gränsvärde som har gällt inom Europa under de senaste 10 åren. Jag kan inte historien helt bakåt i tiden. Däremot så har det diskuterats väldigt mycket, för att det finns många forskarstudier som tyder på att lägre doser även kan påverka människans hormonsystem. Ja, i många fall är det harmoniserat. Till exempel leksaker går under leksaksdirektivet som är harmoniserat. Det här nationella förbudet inom kvitton som är på gång, det blir då icke-harmoniserat. Så som det blir till. Och även i... Ja, det är förbjudet i nappflaskor, vad jag skulle säga. Och det är också harmoniserat. Så på de flesta områden så är det harmoniserat. Det är framförallt i kvitton som vi har ett nationellt förbud. Nej, jag tycker inte att diskussionen är balanserad på så sätt att bisfenol A får väldigt stor uppmärksamhet jämfört med andra hormonstörande ämnen eller andra farliga kemikalier. Att hänga med i debatten och vad olika myndigheter tycker och tänker i frågan. När det släpps rapporter så kan man liksom hänga med där. Man behöver inte läsa hela rapporterna, men det brukar finnas bra sammanfattningar. Och som jag sa tidigare, att vara lite avvaktande när det gäller larmrapporter och ta till sig dem ganska kritiskt.